Sveriges flagga är en korsflagga med ett gult kors på blå botten. Korset symboliserar kristendomen medan färgernas exakta ursprung är mer oklart. Blått och gult, som representation för guld, förekom dock tidigt i heraldiska symboler för Sverige, som till exempel vapnet tre kronor, och var överlag vanliga i den medeltida heraldiken. Till formen liknar den svenska flaggan de övriga nordiska ländernas flaggor. De första riktiga beläggen för flaggan är från 1500-talet och den första officiella beskrivningen finns i ett kungligt brev från 19 april 1562 där det sägs att den ska ha gult ud i korsvis fördelt på blått. Denna flagga verkar huvudsakligen ha använts som kungsflagga, kronoflagga eller örlogsflagga och var som sådan till en början försedd med två tungor eller spetsar. Formen hos den svenska flaggan anses ha sitt ursprung i de medeltida korsbaneren som började användas på kontinenten i samband med det tredje korståget i slutet av 1100-talet. Till skillnad mot de så kallade vapenbaneren, som endast fick användas av härskaren själv, kunde korsbanare även användas av de som stod i dennes tjänst och de fördes således parallellt med vapenbaneren. Formen på korset, med korsarmarna förskjutna från flaggans mitt mot flaggstången, eller åt heraldiskt höger, finns i alla de nordiska ländernas flaggor. Det är tidigast belagt hos Dannebrogen redan på 1300-talet och användes i ett försök till gemensam flagga under Kalmarunionen innan det så småningom hamnade i den svenska flaggan. De blågula färgerna hade däremot under lång tid använts som svenska färger, bland annat i vapnet tre kronor och hade med det redan införlivats i riksvapnet innan det finns belägg för flaggan. Exakt var de först kom ifrån går nog inte att få klarhet i, men de ingick i flera vapen för olika ätter och enskilda personer med stort inflytande i det tidiga Sverige. Ett av dessa vapen föreställde ett upprest gående krönt lejon i guld över tre ginbalkar i silver på blå sköld bestrött med röda hjärtan och blev kungavapen 1275 när dess ägare Magnus Ladulås kröntes till kung. Magnus Ladulås använde även tre kronor som symbol i sitt kontrasigill och det är troligt att färgerna härstammar från den här tiden. Storleken på flaggan ska anpassas efter flaggstångens höjd och bör vanligen vara ungefär en fjärdedel så lång som flaggstången är hög. Om flaggstången är väldigt hög får flaggan vara lite mindre och på flaggstänger som sitter på en byggnadstak eller fasad bör flaggan vara större i förhållande till flaggstången. Oavsett storlek på flaggan ska den dock alltid ha samma proportioner. För den svenska flaggan anges proportionerna i lagen om Sveriges flagga och ska vara 10 i höjd till 16 i längd, 10 och 16. De inre blå fälten närmast flaggstången ska vara i proportionerna 4 till 5 och de yttre fälten 4 till 9, 5, 4 respektive 4, 9. Korsarmarnas bredd, tjocklek, ska vara hälften av de blå fältens höjd och indelningen blir således 4 blått 2 gult 4 blått, lika med tecken 10, på höjden och 5 blått 2 gult 9 blått, lika med tecken 16, på längden. Färgerna på flaggan ska vara ljust mellanblå respektive guldgul enligt lagen om Sveriges flagga, men definieras tydligare i förordning 1983-826. Med riktlinjer för färgnyanserna i Sveriges flagga. Där de anges i NCS, svensk standard SS 19100 och CE, svensk standard SS 19104 bilaga. Riksarkivet anger även färgerna för tryck i Pantone, PMS och MYK enligt Europaskalan EC. Nedan finns även ungefärliga angivelser av motsvarande färger i RGB för användning på till exempel internet. Dessa är dock enbart uppskattningar och kan inte ses som officiella. I Sverige är det även vanligt att föra vimpel då flagga inte är hissad och till skillnad från flagga kan en vimpel vara hissad dygnet runt. Med undantag för kungahuset hissas svensk vimpel däremot aldrig tillsammans med flagga. Den svenska vimpeln har två längsgående fält i gult respektive blått, av samma nyanser som flaggan, och ska hissas så att det blå av dessa är uppåt. En vimpel bör vara cirka en tredjedel så lång som flaggstången är hög. I Sverige finns även en örlogsvimpel, som är befälstecken inom marinen. Till färgen är den likadan som en vanlig vimpel, men den är avsevärt längre och kluven i änden till två tungor.
Det förekommer även en så kallad korsvimpel, med kors ungefär som på flaggan, men Riksarkivet rekommenderar att den inte används, då den saknar stöd i traditionen och bara börjat användas på senare tid. I Sverige började man under andra hälften av 1800-talet att flagga vid skolor, prästgårdar och officiella byggnader. Konung Oscar den andre bestämde 1873 att en flaggstång skulle resas på Stockholms slott och att kungaflaggan skulle vara hissad när kungen vistades på slottet, vilket dock fick kritik från Stockholms invånare. Flaggor ansågs vid denna tid fortfarande främst vara en företeelse som skulle förekomma till sjöss. Flera händelser och initiativ skulle dock leda fram till att flaggning blev en allmän se även på land. Med början 1893 hölls i övergången mellan maj och juni vårfester under flera dagar på Skansen i Stockholm. Festligheterna avslutades med flaggfester den 6 juni. Vårfesterna firades fram till första världskriget. Ett annat tillfälle då omfattande flaggning förekom var i samband med allmänna konst och industriutställningen i Stockholm 1897, då det flaggades i anslutning till utställningen, bland annat ut med hela Strandvägen. I samband med unionsupplösningen med Norge flaggades det allmänt i Stockholm och detta tillfälle verkar ha givit privatpersoner anledning att skaffa sig flaggstång och flagga. Med första världskriget fick den allmänna flaggningen sitt stora genombrott i Sverige. Den 6 juni 1916 firades för första gången svenska flaggans dag i hela Sverige. Flaggfesten i Stockholm flyttades då från Skansen till Stockholms stadion. Detta år togs också ett viktigt initiativ av grosshandlaren Johan Petter Åhlén som erbjöd sig att skänka sammanlagt 2000 flaggor till personer som kunde visa att de ägde en minst 12 meter hög flaggstång. 16 000 ansökningar kom in och efter en insamling kunde han dela ut totalt 8 000 flaggor. Det finns inga allmänna regler om flaggning i Sverige utan enskilda personer, företag och föreningar får själv bestämma hur och när man vill flagga. Dock finns det en mängd traditioner och oskrivna regler som det är god sed att följa. Framförallt bygger de på seder från den militära sjöfarten. De viktigaste riktlinjerna är att inte flagga på natten och att inte flagga i onödan. För att hantera att det inte alltid är så lätt att veta när det är natt brukar Försvarsmaktens regler användas som referens. 8. För civilbefolkningen har Stiftelsen Sveriges nationaldag och Svenska flaggans dag utgivit boken Flaggan och fanan som sammanställer vilka regler som rekommenderas. Stiftelsens huvudmän är Sveriges landshövdingar och leds av riksdagens talman. Där gäller följande tider, 1 mars, 31 oktober, flaggan hissas klockan 8.00, 1 november, 28, 29, februari, flaggan hissas klockan 9.00, flaggan halas ned vid solens nedgång, dock senast klockan 21.00. På grund av midvintermörkret norr om polcirkeln uppstår problem med flagghissning då solen inte går upp. Enligt Försvarsmaktens nuvarande reglemente ska flaggan hissas 9.00 och halas 12.00 norr om polcirkeln under den period solen inte visar sig över horisonten. De militära regler som brukade tillämpas på I-22 i Kiruna säger att under perioden 7 december till 3 januari hissas flaggan 9.00 och halas 11.50. På grund av midvintermörkret norr om polcirkeln uppstår problem med flagghissning då solen inte går upp. Enligt Försvarsmaktens nuvarande reglemente ska flaggan hissas 9.00 och halas 12.00 norr om polcirkeln under den period solen inte visar sig över horisonten. De militära regler som brukade tillämpas på I-22 i Kiruna säger att under perioden 7 december till 3 januari hissas flaggan 9.00 och halas 11.50. Vilka dagar man får flagga är mer fritt. Förutom på allmänna flaggdagar, då det är kutym att flagga, får man flagga när man själv vill, på de dagar man tycker är värda den extra uppmärksamheten som flaggning innebär, till exempel på födelsedagar, studentfirande och bröllop. Enligt en legend om Sveriges flagga såg Erik den helige det gula korset på den blå himlen när han landsteg i Finland under det första svenska korståget år 1157. Han såg detta som ett tecken från Gud och gjorde det till sin fana.
Problemet med legenden är dels att det saknas samtida belägg för korståget i sig, och dels att det dröjer 400 år till mitten av 1500-talet innan det görs några bevarade bilder eller beskrivningar av den blågula svenska fanan. Enligt en legend om Sveriges flagga såg Erik den helige det gula korset på den blå himlen när han landsteg i Finland. Under det troligare är att det kan vara en försvenskning av legenden om hur Konstantin den stor tog sitt motto in hoc signo vinces på ett mycket liknande sätt i samband med slaget vid Pons Mulius. Historikern Alf Åberg har framlagt teorin att den svenska flaggan uppkom som en motståndsflagga mot den danska unionen vid mitten av 1400-talet. Det vill säga man ändrade färgerna på den korsflagga som danskarna hade haft sedan 1219. Enligt Åberg var det upprorsmakaren Karl Knutsson, bonde, som låg bakom detta. Han skapade 1448 stora riksvapnet, som var en kombination av det vapen som Albrecht av Mecklenburg antog 1364 och Folkungaättens kungavapen från 1275. Vapnets fyra blå fält åtskiljs av ett gult kors och kan ha varit förlaga till flaggan. Carl Gustav Liljenberg, som också är historiker, har framfört en teori att Erik den 14 för att inkorporera Rigas betydelsefulla handelssystem i det svenska anammade stadens blågula korsvapen. Enligt teorin ska detta ha skett år 1562, vilket sammanfaller med den första kända officiella beskrivningen av flaggan. De första bilderna av en blå duk med gult kors som en svensk flagga är ett landskapsvapen för södra Finland från 1550-talet och ett för Gotland i Gustav Vasas liktåg från 1561. Två blågula flaggor finns fortfarande i egentliga Finlands landskapsvapen, från tiden då var hertig i Åbo 1556 till 1569. I och med att sjöfartens betydelse och omfattning ökade växte ett behov av kännetecken till sjöfart. Handelsskeppen började föra en särskild handelsflagga, koffertiflagg, som på långt håll visade var skeppet hörde hemma. Till en början användes den tvåtungade flaggan som handelsflagg, men under 1600-talet fick örlogsflaggan sitt nuvarande utseende med tre tungor. Däremot saknades en enhetlig flaggsed och på målningar från 1600-talets första decennier för krigsfartygen både tretungade flaggor och fyrkantiga, tvärskurna flaggor. Enligt kungligt plakat av 6 november 1663 fick enskilda inte föra den tretungade kronflaggan. De fick dock bruka flaggor med gult kors, men inte med tre spitser, utan fyrkantiga och jämnt avskurna. Det stod de också fritt att på sina fartyg föra flaggor i färger, som de fann bäst skicka sig med själva stadens vapen och kännemärke, efter varje svensk stads och därunder lydande provinsers färger.